Att vara eller att icke vara. Det är frågan. Jag hoppas du får det bra att här på Dramaten. Ja, hallå? Stina Ekblad. Hej. Jaha. Jag förstår. Ja. Nej. Det är ju nog så. Nej. Nej, nu hittar jag väl något annat. Hallå? Hallå? Jag minns min första dag på Vasateater. Allt var så stort och fint. Jag gjorde budgeten, men jag ville mer och jag kunde mer. Bara någon vill se vad jag har att ge. Alla försök och allt slit för döva öron. En missförstådd poet. Jag vill vara som Sören. Utan skrivbordsjobb, med skaparkraft vill jag ändra allt. Jag ska visa dem. Sjung en sång om teater, om konst, om liv, om frihet. Sjung om kultur. Sjung om kultur. Hej, du sjunger ju bra. Jag kan fixa roll åt dig next to normal.